Ett NATO-medlemskap är den enda garantin för att få militär hjälp vid ett angrepp. Och det är ett av de viktigaste argumenten för ett NATO-medlemskap. NATOs artikel 5 innebär att medlemmarna ska ge stöd till varandra, det vill säga att Sverige som NATO-medlem skulle kunna räkna med stöd från de andra. Sverige är redan en partner till NATO och har ett tätt samarbete med försvarsalliansen. Steget till medlemskap är egentligen inte särskilt långt. Om Finland blir NATO-medlem. Finland har ju redan ett nära samarbete med Sverige militärt. Då blir Sveriges position komplicerad både politiskt och militärt, inte minst på grund av geografin. Genom ett medlemskap så bidrar Sverige till ökade spänningar i vårt närområde. Även om Sverige inte skulle tillåta utplacering av kärnvapen så skulle Sverige vara med i en allians som använder kärnvapen i avskräckande syfte, även om det är enskilda medlemsländer som har kärnvapen. De samarbeten som Sverige redan har med försvarsalliansen NATO är tillräckliga och Sveriges försvar är gott nog utan ett medlemskap. Sverige är dessutom med i EU och politiskt skulle de andra medlemmarna knappast stå neutrala vid ett angrepp mot Sverige. Ett annat argument mot ett NATO-medlemskap är vad NATO egentligen är efter nästa presidentval i USA. Skulle Donald Trump väljas som president så kanske det får konsekvenser som inte gör NATO till den försvarsallians som den är idag.